ಮೂವಿ ಸುತ್ತಪ್ಪು ಬ್ಯಾಕ್ ಸ್ಟೇಜ್ ಶಿ ವಿ ಪ್ಲೇ ವಿತಿನ್ 5 minutes. Vill du följa med till publiken nu eller vill du stå och vänta? Så bra att du kommer ta den en gång till! Och då ska vi se, alla sitter igen. Jättebra skådespeleri där också, för jag blev nervös. Åh, herregud. Men sen så bara, jättebra. Hur länge har du hållit på att vara DJ? Va? Hur länge har du hållit på med det här? Ett år nu. Ett år, det är inte så länge ändå. Nej. Och är det här första gången du står inför massor med folk så här? Ja. Jag tror verkligen så att det kan ju vara liksom på lite vad som helst. Det kan vara som du säger, egentligen mest sätta igång någonting. Men man ser ju att du liksom jobbar, du tajmar dina mixar, du har liksom koll och hittat på ett flöde liksom, som du vill framföra för oss. Så att, jag vill bara liksom, ja, vi ska bedöma det här och det är inte så lätt, men först och främst, grattis till kanonaudition. Tack så mycket! Jag tycker att
tycker ju att du är otroligt charmig. Jag kan ju hänga på. Men jag måste ju säga så att för mig, jag, nu när jag hör Viktor prata, jag är ju inte insatt i det här alls. Så jag förstår inte vad det är man gör. Så ja, att, du känner, eller hur? Ja, jag känner ju pulsen, jag känner så här. Och men, så här är det, Helene. Du hör på dig, då gör de rätt. Det är den enkla regeln. Ja, jag förstår. Men jag tycker du är otroligt charmig. Och här måste jag faktiskt bara säga så här att ja, jag kan inte riktigt det här. Så jag kan inte 100% bedöma. Men jag kommer gå från min känsla. Och jag måste säga att du är otroligt charmig. Och jag är övertygad om att du kommer bli en stor DJ. Så tack. Verkligen, det här vill jag höra på klubb. Herregud, alltså, din pappa har haft en otrolig elev som dig. Alltså att du har lärt dig det här på ett år. Alltså det här är mycket bättre än de flesta DJ som finns där ute, kan jag säga. Alltså de, det är faktiskt rätt kassa som finns där ute. Nej men det är otroligt, jag kände det. Jag blev glad alltså från första sekund. Jag tycker du är king alltså. Queen! Ja. För det här är ju också en tävling. David Batra, vad säger du? Ja, men det här är ju inte så himla lätt för att vi har ju haft ganska få DJs i Talang. Du är ganska ny på det här, du har gjort det i ett år. Du var 9 år gammal. Och man kunde ju se lite nu att du var ganska fokuserad på datorn och fokuserad på det du, på dina mixar och ditt framförande. Men jag tänker att om du liksom kan träna ett par månader till, kliva fram och göra lite mer show av det, så tror jag det kan bli riktigt, riktigt bra det här. Så jag skulle tycka att det är spännande att se mer, så jag säger ja. Men jag vill ju klubba med dig livet ut, så jag vill ha det här alltså, hela mitt liv. Det är självklart att jag från min tid. Att jag måste ju gå på min magkänsla. Jag skulle, och det här är ju utifrån mitt perspektiv, jag skulle ju önska mer show. Att det ska vara någonting mer. Jag förstår att det här är galet svårt. Jag förstår att du är väldigt duktig på den korta tid du har hållit på. Men för mig så skulle jag vilja se dig om några år. När du gör världens största show. Fortfarande är fullständigt fria som det är nu. Så därför tyvärr så blir det ett nej från mig. Okej, Riley, då är det jag som kommer avgöra det här. Och jag kan tala ur erfarenhet. Jag har DJat ganska mycket i mina dagar. Jag har bland annat DJat på Summerburst största scen med mitt band State of Sound. Och jag vet hur svårt det är. Och en DJs uppgift är att du får aldrig tappa golvet. Det är det man ska göra parallellt med att man måste mixa. Att det är i mixen du har golvet. Jag såg det i början så var det lite, du var lite nere i mixen och fastnade lite i datorn. Men sen så tittade du upp och då fick du med dig golvet. Och om en DJ får med sig golvet, då har DJen vunnit. Jag säger ja. So now she's getting to the semi-finals, right? Yep. This is most important for day. Kom gumman. Du är bort här med mig. Ja, kom igen gumman. Vad är på det här? Wow! Mr. Cool. Yes, this is a good. Man kan inte först eller man kan inte. Här. Hoppa man. Det är mamma och pappa. Vill du se det? Jag ser att du är så jön. Vill du ha den eller? Ja. Det är mamma och pappa.
kan få sälja mitt öl. OMG, bästa OMG. Det är just min grej. Det är cool guys. Det är så bäst. Så. Ja. You go to semifinal. Hey guys, we thought that this is the end of the day. But no, it's not end of the day. We gotta wait more and more for everything. I don't know guys, I got so much photos guys. And people say that I'm really beautiful and really? My hair. No. And most of my hair. I always get everywhere. The whole Sweden. Uh-huh. What are you going to do next time? Yeah. Next time, are you plan to do some scratch? We gotta do something and then we come back. So guys, we have to wait. I think 1 hour. So we have been waiting 2 hours already. Guys, I got an OMG. If you guys saw, like, her name is, I think, what's her name again? Sketcher. It was, like, really excited to see her. So, I don't think so. I can't go to work tomorrow. So, yeah. We had to drive 4 hours. So, maybe, this is a long day. Fuck this. Your throat. So, you're doing a mouth, hella. You guys have a little bit of cafeteria. We got banana and a little bit of chocolate. You know DJ Pendragon and DJ Riley J. Yeah, but I'm all better than my dad, guys. Here, the, he can almost just scratch it. All right, peace. Wow.